Om du har funnit Jesus, jättebra. Men du måste hålla ut ända till slutet för att komma till himlen. Om du inte håller fast hårt vid Jesus, om du vänder han ryggen, så kommer du inte komma till himlen. I Hebreerbrevet 10:26-27 så står följande. Men om vi syndar med vett och vilja, sedan vi har fått kunskap om sanningen, så finns det längre inget offer för våra synder, utan en fruktansvärd väntan på domen och en förtärande eld som ska uppsluka motståndarna. Och i Jesaja 1 kapitel 1 vers 28 så står följande. Men fördärv ska drabba alla överträdare och syndare. Det som överger Herren ska gå under. Och i Hebreerbrevet 6:4-6 står det. Det här är en av de värsta, mest fruktansvärda platserna i Bibeln man kan läsa. Alltså om man är en av de här så är man körd. Ty det som en gång tagit emot ljuset och smakat den himmelska gåvan, fått del av den helige ande och smakat det goda gudsordet och den kommande världens krafter, men sedan avfallit, de är det omöjligt att föra till ny omvändelse, eftersom de själva på nytt korsfäster Guds son och öppet hånar honom. Det här handlar om personer som har avfallit för djupt. Om man avfaller och inte hinner dö innan givetvis, och det inte går för långt, så kan man komma tillbaka till Jesus. Men om man avfaller för djupt så går det inte. Och jag tänkte avsluta med den versen jag läste från Jesaja. Men fördärv ska drabba alla överträdare och syndare. Det som överger Herren ska gå under. Kom ihåg det. Håll ut ända till slutet och lyd Jesus, så kommer du komma till himlen. Hej.